Je fais un de beviset. Habakkuk skrift. Habakkuk som nämns i Bibeln, som har en skrift, en av profeterna, och som på arabiska heter Habakkuk. Här står följande. Gud kommer från Teman, och Teman på arabiska är Yemen. Därför enligt den Bibel som Ibn Qayyim rahimahullah citerar, så står det Yemen. Gud kommer från Yemen alltså. Det säger hans beordring, hans budskap kommer att komma från Yemen. Den helige från berget Paran, arabiska Faran, som ligger var? Ja? I Mekka. Det är ett berg i Mekka. Hans härlighet övertäcker himlen. Av hans lov är jorden full. Hans glans är som ljuset. Strålar går ut från hans hand. Där är hans styrka dold. Framför honom går pest, och brinnande feber följer i hans spår. Han träder fram och jorden skakar, för att hans blick bävar hednafolken. Vilka är hednafolken? Vilka är hedningarna? Moshikun, kuffar. Urgamla berg splittras, eviga höjder sjunker ner. Hans vägar är eviga. Jag ser Kushans hyddor i nöd. Täldukarna i Midjans, alltså Madian, land darrar. Därefter sa han, alltså Habakkuk, är Herren förbittrad på floderna? Är din vrede upptänd mot strömmarna, eller din förbittring mot havet, när du får fram med dina hästar, med dina segervagnar? Avhöljd och blottad är din båge, som edsvurna pilar är ditt ord. Du låter floder klyva jorden, bergen ser dig och bävar, störtregn forsar ner. Djupet låter höra sin röst, mot höjden lyfter det sina händer. Sol och måne står stilla i sin boning, i skenet av dina pilar som far fram, i glansen av ditt blixtande spjut. I förbittring går du fram över jorden, i vrede trampar du ner hedna folken. Du drar ut för att frälsa ditt folk, för att frälsa din smorde, men på arabiska är det för att rädda dina fäders arv. Imam al-Qayyim rahimahullah säger att den som vill säga att detta är någon annan än Muhammad sallallahu alaihi wasallam som omnämns i dessa här verser är en person som vill täcka dagen med solen. Han vill täcka haven. Det säger med andra ord, han vill göra någonting som är omöjligt. Så här kan en person fråga sig, hur kom Muhammad sallallahu alaihi wasallam in i bilden överhuvudtaget? Imam Ibn Qayyim rahimahullah säger att här finns flera bevis. Först och främst att det räcker med att staden Mekka nämns i det här sammanhanget. Och det är Paran, det är berget Faran i Mekka. Därefter, om man läser den arabiska bibeln, så när man kommer till det svenska ordet hans härlighet, detta är på arabiska Muhammad. Om man skulle läsa en arabisk bibel, så här står ordet Muhammad. Därför hans härlighet betyder på arabiska Muhammad. Och när han säger och hans lov är jorden full, så är det arabiska ordet hamd. Det vill säga den här personen som kommer att komma från Mekka, från Faran, som heter Muhammad, kommer fylla jorden med lovlatabala. Nu är det klart och tydligt. Så hela när händelsen handlar alltså om den arabiska halvön, handlar om Mekka. Namnet på arabiska är Muhammad, och handlingen som nämns är att lovprisa på arabiska hand. Imam Ibn Qayyim rahimahullah säger att den enda som avses i den här versen, alltså profeten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Därför de här egenskaperna som nämns här tillämpas endast på en profet, och det är Muhammad alaihi wasallam. Och inte bara det, säger han, faktum är att hans namn nämns två gånger också i den här versen. Han säger rahimahullah att just det här med lovprisandet, så är det bara alla, i alla fall, vilket folk? Muslimerna, Muhammeds umma sallallahu alaihi wasallam. Vad vi säger här, den här mannen som kommer att fylla jorden med hamd, med lovpris Allah tabarak wa ta'ala. Det är hans budskap, och det han har kommit med kommer att bestå av att
enbart lovpris Allah tabarak wa ta'ala och att detta kommer vara deras egenskap. Imam al-Qayyim rahimahullah säger: muslimerna lovpris Allah tabarak wa ta'ala i deras salat. الفاتحة بامر الحمد لله رب العالمين بامر الله بيسان تلكم الله سكوبر سنس هذا لو بيسان نوان تنك سي إمام القيم رحمه الله سن ذاية خطيب ذاية بريكا نان إلا نسي الخطبة بامر إن الحمد لله نحمده ونستعينه سن الثوستن خطيب البريكا سيونا إلا نسي بريكا آتا لوف بيس الله تبارك وتعالى ونبانا Under bönen lovprisar muslimerna återigen Allah. Semi Allah liman hamida rabbana wa lakal hamd. Återigen lovprisar de Allah tabarak wa ta'ala. Därefter säger rahimahullah, det finns andra ställen där de också lovprisar Allah och det är deras kännetecken. Exempel på det är att en muslim, oavsett vad han råkar ut för, så lovprisar han Allah subhanahu wa ta'ala och tackar honom. På så sätt på färgisam så den troendes angelägenhet är märklig. Den troendes angelägenhet är märklig. Om någonting bra infaller honom så tackar han Allah, lovprisar Allah och det är bra för honom. Och om någonting dåligt infaller honom så lovprisar Allah och tålamod och det är bra för honom. Och detta gäller endast den troende, säger profeten sallallahu alaihi wasallam. En troende är en muslim. Vad som än händer honom, vad säger han? Alhamdulillah. Vad som än händer honom, oavsett om man har vunnit något eller förlorat något, oavsett om man har fått något eller om någon har dött i hans familj eller blivit sjuk eller vad som helst, det enda, det första han säger är alhamdulillah. Han kan vara hur sjuk som helst, men hon frågar honom hur mår du, vad säger han? Alhamdulillah.